Ett problem när man löser den här typen av uppgifter kan ju vara att man ska välja vilken av de här triangelsatserna man ska använda. Och här kanske man kommer att tänka på sinussatsen, det första man gör. Men om man försöker ställa upp det så kommer det saknas två stycken obekanta, så då fungerar det inte. Så det man kan göra är att man testar med sinussatsen och så ser man att det funkar inte med den, och då kommer man på att man ska använda cosinussatsen istället. Och då har jag tecknat den här. Det är ganska bra om man ritar figur naturligtvis, och sen att man skriver upp vilken sats man använder så det blir tydligt hur man har räknat. Två siffrors noggrannhet i svaret.